Det finns nygräddade bofflor i kafeterian och det finns glass, kanske inte så varmt för er just nu. Och det finns kaffe och mackor och grejer. Det är vår nästa startande. Vi har ju bara ett par hundra kvar i den här klassen och då höjer vi under tiden i barnvandringen så alla funktionärer...